kan inte ni berätta lite vad vi gör här? Ja. Denna soliga novemberdag. Suger ju en massa ljus innan mörkret landar. Vi är Ostindiefararen. Vi är Ostindiefararen. Ja. Ja. Mm. Som där en ny samarbetspartner för oss. Ja. Ja. Ny konsertlokal. Ja. Jättekul att vi fick frågan och möjligheten. Det var ju lite oväntat. Och vi har aldrig gjort det här tidigare, tror jag, på samma sätt med kammarmusik. Den genren liksom. Det är fantastiskt. Och just att det är givetvis knorren att det är riktat mot öster. Ja, ja, att det är. Och det är ju liksom lite grann våran affärsidé. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, ja, visst. Det har ju varit det liksom. Nej, att du är den fantastiska kinesiska Sheng-spelaren Wei, som då är från Kina men bor i Berlin sedan länge, och att han kommer att spela på skeppet, det är ju helt fantastiskt. Så jag kan säga att han är alldeles lyrisk också över detta. När han förstod, nej men oj, är det det liksom? Då fattade han ju, jättekul förstås. Och det är också perfekt, konstaterade vi förut på att det instrumentet är ju lättast att bära ombord. Ja, så. Precis. Nej, han behöver bara en varm termos. Ja, han, jag har lovat honom en termos med varmt vatten. Ja. Man måste fylla på instrumentet. Tydligen, då och då. Du kommer jag ihåg nu, för jag känner honom, men jag hade glömt bort det. Men det kan vi fixa. Vi har svenskar varm termos, så det kan vi bjuda på. När hände detta? Det här är den 18 januari, just den konserten som är här. Ombord på skeppet. Ja. Klockan 1. Och det är då publiken liksom får färdas först. Mm. Man träffas bredvid magasinet. Ja, då vänder vi blicken åt På andra sidan älven. Söder. Ombordsbryggan, Klippans ombordsbrygga heter den platsen. Klippans ombordsbrygga. Ja, och jag har provåkt faktiskt från det reguljära färjeläget nu och bara försökt att förstå vad harpan ska stå. För där blir det också lite konserter på båt. Det startar med en konsert här. Och sen, så två konserter här och en konsert på hemvägen då. Men vi kommer alltså lägga till vid Klippans ombordsbrygga som nästan är vägg i vägg med Sjömagasinet. Just det. Åt Röda Sten till. Ja, så det är lite special. Och så färdas man över och då spelar vår turkiske musiker Çağatay Akyol. Han spelar harpa. Och då kommer inte publiken veta vad han spelar. Man får dra någonting. Ja, eller vi låter det vara lite osagt. En liten överraskning. Men det kan handla om någonting man kan. Vi säger inte mer så. Man kommer väl inte veta vad han ska bjuda på. Han kommer inte veta det heller. Han vet ju ungefär att han är förberett. Men det är lite som en liten godispåse där. Man får testa sina improvisationsförmåga lite. Det är det som är liksom överraskning. Ja. Och så när man kommer hit så välkomnas man utav Peter här och det fantastiskt vackra skeppet som man blir alldeles. Och doften, bara doften när man kommer här blir ju så här, nu är vi här. Det doftar kära. Det blir en tidsresa. Tidsresa. Och så ska vi också få låna ert fina hus där det är kontor och så vidare, och ni har en föreläsningssal och där kommer ju också en konsertägarrum. Extremt lämplig, den kommer i framtiden. Det är extremt bra konsert. Jättefint. Att ni inte har kommit på det tidigare. Ja, jag förstår inte det. Ja, men då ser vi fram emot detta, tycker jag. Kul.